Här är programbladet för musikalen som du är med i, Rock of Ages. Titta vem som är mitten på framsidan, vem är det? Det är du. Det är jag, ja. Varför är inte du där, du som har huvudrollen? Varför är jag där istället? Jag vet inte. Jag har bättre agent än vad du har, tack inte det. Det var inte lätt, man får typ ringa Missing People om man ska hitta det. Vilka skallbomkedja för dig. Titta, där är du, om man sett. Gud vad du ser ut som en jävla fastighetsmäklare på den här delen. Är det mamma som har sagt att du var rak i ryggen när du fotograferade? Det var inte mycket matnyttigt i detta nu, men det var väldigt fattigt det här. Vad kostar det här? 200 spänn eller? Inte värt någonting. Får du 2 kronor på blocket imorgon för det här? Kolla pappret, det är så här halvdant. Det är lite öststatsglossy sådär. Vet du vad jag gör sådana papper? Man köper litauisk köttfärs på Höga Lidshallen för 29 kronor kilo. Så pressar man ur allt vatten, då blir det sådana papper. Nu ska vi få värde på det här då, så vi kan sälja en dyk imorgon. Jag vet, vi ollar skiten. Det ser ut som den olympiska kommittén som har sponsrat det. Men det är någon slags vattentryck här på baksidan. Man ser det. Det är som en sedel ungefär. Jag kan ta och slicka lite på framsidan, det är ännu mer värre. Det här är ju lite bra för mig också. När jag blir intervjuad av Malou nästa gång i TV, då har jag någonting att säga. De frågar, vad gör ni egentligen på teater där? Ja, de andra, de sjunger och dansar. Själv står jag mest och slickar på ett programblad. Jag fakturerar mest i hela ensemblen.